Jag kom på en sån jävla rolig grej. Jag och min gamla bästis Johnny. Eller hur fan ska jag berätta den här historien? Bäst liksom. Jag och en gammal vän vi hade mycket roliga idéer. Mycket, mycket roliga idéer. Men en av våra idéer var en sida som en dejtingsida för folk med AIDS. Tyckte vi skulle vara en bra idé. Som ett AIDS-date. Och så skulle vi vara frontfigurer där vi står såhär, du vet. We found each other at AIDS date. Fan, jag slaktar historien. Skitsamma. Men så en födelsedag för några år sedan. Så hade mina kompisar glömt bort att jag fyllde år. För att jag har inte sociala medier så att det finns inget som påminner en. Så om man ska veta när jag fyller år så måste jag säga åt folk. Så att det är inte för att de inte ville komma ihåg, utan mest för att de inte visste. Men i alla fall. Så. Snackade vi om det. Om den här jävla sidan som jag och den här killen hade spånat ihop. Så har vi en annan polare som heter Robert. Som är helt briljant. Han är också jävla geni alltså. Riktigt, riktigt grym på programmering och datorer och du vet, kodning och skit. Skapa hemsidor och grejer. Så han snickrade ihop. Jag äger en sida som heter AIDSdate.com som jag fick av honom på min födelsedag. En fullt fungerande community. Där man kan skapa ett konto och göra en profil om man har AIDS och söker en likasinnad som man kan para sig med utan risk för spridning av sagda AIDS, så att säga. Fan, jag hade en så mycket bättre version av det här i huvudet. Skitsamma. Jag äger en sajt som heter AIDSdate.com, tror jag att den heter. Jag kommer inte ihåg om det är aids-date.com. Ja, skitsamma. Han gjorde den till mig. Jag vet inte om den finns fortfarande, men den fanns i alla fall. Och det var en av de coolaste presenterna jag någonsin har fått. Fucking aids-date, man. Det bara hur coolt är inte det? Så att, ja, den här historien var inte så bra som planerat, men kul var det i mitt huvud i alla fall. Och det är väl det som är viktigt. Jag vet inte om det fick så mycket folk. Och så, men han skapade den åt mig. Och man kunde liksom göra ett konto och gå in och välja så du vet vad man söker. Vad man har för kroppsform och vad man är ute efter. Det var ju mest riktat till homosexuella. Men givetvis om man har AIDS så är hetero så fick man givetvis vara med det också. För att we were inclusive, not exclusive. Sådana är vi inbjudande. Ja, oh, jag tyckte det var så roligt. Jag ska försöka komma ihåg det. Jag har jävligt mycket roliga historier. Det är bara fan, det är svårt att tänka på de roliga sakerna. De försvinner bland allt det tråkiga så himla lätt. Men AIDSdate är en av mina favoritgåvor någonsin. Så även om du någonsin tittar på det här, Robban, tack som fan. Och även du, Johnny. För även om vi inte är bästa idag så uppskattar jag fortfarande vår vänskap vi hade. Och alla idéerna vi har kommit på tillsammans. För vi är för jävla roliga alltså. Vi är klicken.
flickan i ett gäng som jag säger att jag är med i fortfarande. Ett gäng briljanta idioter från olika skeden i samhället och livet. Den ena smartare än den andra. Och alla precis lika jävla coola. Ja, så det var en jävligt dåligt berättad historia om AIDS date. Och en födelsedag jag hade för några år sedan. Om ni hittar den så är det min sida. Det är det, jag äger den. It's man, baby. AIDSdate.com, yo. For your pleasure. Det var allt. Stay black bitches. I love you. Some of you. Not all of you. Few of you.